Vart har du träffat ifrån? Är det ända där nere? Oj. Blue container. Inside the blue container. Den ligger jävel bakom där och gömmer sig ju. Röd här nere. I gruvhögen där. Där är han. Alltså i själva till huset. Okej. Okay. Ska vi försöka ta huset? Ja, de är ju fönstret hela tiden så att säga. Kommer du hit då? Det är ingen fin fönster nu då. Vänta, nu ser jag igen. Jag ser det igen. Nedersta lilla fönstret. Ja. Can you cover me? They're sitting. Do you see that? Yeah, I can. I want to run there. I have cover out of ammunition. I want to run there and throw them on their heads. Yeah. Maybe I can. But they are now distracted. Come here. Oh, right, thanks. Pause. Go down.